bokmärken som finns i Netscape är någonting som är väldigt bra och användbart. Så fort man är på ett ställe där man tycker att det är en intressant sida, någonting annat som är intressant, så går man upp på Bookmarks och lägger till ett bokmärke. Då kommer det att finnas där tills du tar bort det. Någonting som också är ganska bra att veta, det är under Window finns någonting som heter History. För här finns alla de sidor som jag har varit på under tiden jag har kört Netscape. Och istället för att trycka på backtangenten hela tiden, så kan jag då gena gå direkt till något ställe som jag tyckte var intressant och trycka go to, så kommer jag dit. Och vill jag så kan jag också direkt lägga till ett bokmärke med den här sidan. Ett annat sätt att spara ett bokmärke kan man säga, det är att man kan kopiera ut en länk till skrivbordet om man har Windows 95 eller Mac. Man klickar och drar ut och släpper länken på skrivbordet. Så kan man dubbelklicka på det sen. Det kan vara en fil eller det kan vara någonting annat man vill spara. Och det här är kanske inte ett sätt som man använder jämt, men det kan vara bra att veta att det finns i alla fall. Någonting annat som man kan göra, det är att man klickar med höger musknapp om man kör Windows eller klickar och håller om man kör Mac. Då får man upp den här menyn. Jag kan öppna länken, jag kan ta upp ett nytt fönster, jag kan spara den här länken eller jag kan bara kopiera vart den finns någonstans.